allihopa, det är Konja här. Jag tänkte jag skulle börja på en ny familj. Jag tänkte att jag skulle testa filmen en gång. Jag brukar alltid fota och lägga på Tumblr, men jag tänkte att vi skulle göra en video av det, se hur det går. Jag har redan börjat göra en sim här, Sophie. Jag kallar henne Sophie. Jag ska göra några fler outfits bara till henne. Jag har gått igenom allting och gett i alla fall 2, men jag vill ha 5 vardagsoutfits. Jag vet inte riktigt vad jag tänkte göra med den här liksom storyline, men jag tänker väl att det är väl kul att kunna uppdatera er lite vad som händer med henne och så. Det blir en helt annan grej liksom när man istället gör video istället för fotar. Så jag tänkte att jag skulle testa det. Men jag har klart de här liksom sista vardagsoutfits. Så kör vi på det. Okej, nu kommer det här. Jag ska välja efternamn och egenskaper. Oj, flåsa till. Ska vi se vad vi vill ha nu. Jag vill ju gärna ha, jag brukar ta 2 som är rätt bra och 2 som är mindre bra. Vi kan ta en vegetarian. Vad vill vi ta? Jag vet inte, jag har inte alls tänkt liksom vad jag ska jobba med. Jag tänkte att jag ska flytta in i en lägenhet och så att få bygga upp sig därifrån. Vi kan ta en art lover. Vad vill vi ha? En hot-headed. Vad sa hon? Här är en sekund typ. Då är det här efternamn. Vad vill vi ha? För det är ju hela liksom, generationen kommer ju heta The Walker. Så. Jag har ju de flesta expansionerna, eller några jag inte har. Jag kan visa er här. Så som ni ser här så har jag ju en del paket. Jag har inte Jungle Adventure, inte Vampyr, Bobbling, Romantic Garden, Backyard Stuff. Det är sånt som jag tänker, jag har liksom köpt det, jag tycker det verkar roligast. Vampyrer, jag hatar ju vampyrer. Alltså att de kommer in i rummet och biter och allting, så jag har inte köpt det. Men ja, så att
Det är de jag har. Men jag tänker om vi skulle flytta in så. Just det, livsönskan ja. Det kanske är bra att ha. Ska hon vara kreativ kanske? Jag tror jag vill ha henne som målare. Så gör vi. Sådär. Då ska vi se. Jag tror vi flyttar henne liksom till stan, obvious, för det är ju självklart, för det är ju där alla lägenheter är. Medan det laddar kan jag ju. Jag har ju spelat sin Sims 1. Och liksom haft alla paket, spelat liksom. Åh, vad vill du börja? Season. Vi börjar vår, tror jag. Och vi vill ha henne i stan. Kan man ändra inställningar redan nu? Gameplay. Vi ska se. Ja, precis. Långt. Out age. Unplayed. Ja, men de är ju lika långt. Seasons. Hur långt ska man ha? 8 dagar. Så. Då ska vi se, då ska vi hitta en lägenhet till henne. Jag vill kolla liksom vilka som finns. Ja, det är 3 rum, det är lite stort för henne. Den här är mysig, men jag vet inte, jag hade velat att hon skulle ha balkong. Det är ingen som har balkong, eller ser man inte dem? Jag för mig den här, men den är ju en tvåa, en trea. Gremlings vill jag inte ha. Haunted? Ja, men det har jag aldrig kört i och för sig. Ska vi testa med Haunted? Vi gör den här, vad kostar den? Weekly 600 000 i början. Furnished. Okej. Vill jag köra med möblerat eller? Jag vill köra möblerat så får jag fixa liksom efteråt. När hon har liksom ger pengar. Nu har hon 7 000. Hon kommer bli av med mer nu. Så. Ja, men så då har jag ju spelat en Sims 1 och alltid liksom älskat Sims. Men sen så började jag ju i Sims 3 i att lägga ut på Tumblr. Nu har jag inte varit jätteaktiv. Men så ja, så nu tänkte jag testa något nytt här. Nu ska vi se. Så då har vi flyttat in henne. Åh, vad stor det. Don't forget to pay your rent on time. Nej då, det ska vi försöka komma ihåg om hon har pengarna. Okej, okay. Det här var inte jätteilla faktiskt, hennes lägenhet. Men man. Aha, oj, skulle du börja läsa direkt? Ja. Så att, men jag tänker ändå att man kommer liksom vilja göra hennes egna stil eftersom att hon liksom. Hon kommer väl säkert vilja ha mycket art uppe på väggarna, liksom tavlor och fixa så mysigt. Vad är det för väggar? Oh, den här fläkten var inte så fin. Ah, men som sagt, jag har det som nu och sen kanske nästa del. Antar filmen när jag gör om det. Eller så har jag gjort om det. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra, som sagt. Vi kanske ska skaffa henne ett jobb. Jag försöker lära mig att inte så snabbspola massa. Det är så typiskt hur jag annars är. Att jag försöker skippa allt. Vill vi ha henne som pay? Nej. Nej, inte där. Jag har aldrig spelat denna karriären. Kanske vore kul. Vi ska se. Kritiker. Så alltså, vad kan hon bli? Art critic. Ja, men det vore kul. Vi tar henne som det. Hon börjar på måndag 6 am. Level up writing skill. Aha, måste jag ha writing också då? Okej. Okay.
Då hade hon ju behövt en dator, har hon en? Nej, då får vi köpa en dator till henne. Hon borde väl kanske ha något målarstativ, eller vad säger man? Det heter ju något annat, jag vet. Ska hon ha det inne i sitt sovrum kanske? Så. Och sen dator då. Jag gillar faktiskt den här laptopen, vad jag tänker att... Vill vi ha ett på skrivbord? Ja. Jag måste dock ändra belysningen. Den avskyr den här belysningen. Jag vill ha ljust. Vart har vi den då? Men gud, är jag blind? Här är ju... Ah, kanske bra om jag är på taklampor så hittar jag nog bättre. Så där. Så. Bättre. Och jag tror att jag ändå vill byta golven så. Så där. Ja, men då kan får hon väl. Brukar man inte ha så welcome wagon? Varför ingen gäster som kommer och hälsa på henne? Eller grannar? Hälsan är välkommen typ. Aha, du skulle spela tv-spel tänkte du? Nej, du fixar in för jobb. Kom igen. Sådär ja. Nej, så jag vet inte om jag ska behålla en planlösning från ett väldigt stort sovrum. Eller om man typ ska göra sovrum, kanske göra ett litet målarrum. Eller om jag ska göra om planlösningen helt. För att hade man tagit bort toaletten där och haft den här så hade det blivit mycket större. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Jag kommer fundera, som sagt, det är därför jag låter lite det vara nu. För jag vill se lite hur hon har liksom... hur hon är. Jag tänker ju alltid en personlighet och allt sånt där när man spelar. Det vet man ju när man gör en story på liksom... När man spolar lite på henne. Varför är det inga grannar som kommer? Jag blir ju ändå så här, vad fan... Oj, nu svär jag med. Hälsa henne liksom välkommen kanske. Jag gillar ändå den här lägenheten för att du ser ändå liksom utsikt över liksom stan. Än att du typ skulle ha liksom åt andra hållet. Visst, det är väl liksom typ bara här. Utan att nu ser du ändå liksom vad som händer så kan hon bara, åh, nu går jag ner på liksom stan, käkar, spelar basket. Och nu, som, nu, jävla lång tid. Vi inviterar dem in. Det blir svengelska eftersom att jag har spelat på engelska. Jag funderade först på att göra videon på engelska så kände jag bara nej, nu det kommer bli så mycket svengelska eftersom att man gör, oj vilken lag. Eftersom man gör så här, vad heter det? Ja, med min reaktion på grejer och allting så ska jag komma... Jag är inte så jättebra på engelska liksom. Nu ska vi se vilka vi har här då. Vi har Raj. Gita, säger man så? Gita. Jesminder och Arun. Vi hälsar väl på alla... Jaha, är hon gravid? Eller ser det bara ut så? Se om man kan fråga så här om... Oj, är hon är uttråkad. Nej, men så... Va? Jag tycker att dina grannar är tråkiga. Kolla på henne. Så jäkla trevlig.
Ja, det är tur hon inte blir arg i alla fall eftersom hon är hot-headed. Men jag tänker att vi liksom, när vi hälsar på dem, de har kommit in för att se lägenheten, kan man inte be dem gå? Ah, inte innan där. Tre till. Nej, jag tänker. Vi avslutar den här, va? Så. Så, de blev inte jättearga i alla fall. Axleave. Astleave. Nej, inte Axe och hänga åt. Nej, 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 jag vill inte umgås med dig. Eller så. Ah, bra, hon lämnar redan. Så. Men jag tänker att jag får henne öva lite på writing skills och sen så kommer, vad fan, det är mitt på dagen. Jag tänkte ju bara att jag skulle hoppa till morgonen. Men jag hoppar i alla fall lite framåt. Så det är några timmar framåt. Hon har level up writing skill. Och jag tänker att hon ska äta, kanske hon ska göra någon tavla, börja på sin målargrej eftersom att hon målar 5 timmar liksom. Men hon är bara lite hungrig så då ska hon göra en garden salad tror jag hon gör. Varför står du bara där? Nu! Jag har inte riktigt tänkt någon liksom story bakom henne, men jag tänker att liksom, hon är liksom precis blivit vuxen. Hon ska flytta hemifrån så då. Så hon känner ju liksom inga i den här stan så kommer helt få börja om på nytt med vänner och hon har liksom inga släktingar. Vad kollar du efter? Det är liksom inget där. Så, du är konstig alltså. Vad arg du ser ut. Ledsen. Eller funderar. Aha, admire den här. Jag undrar bara, vad gör hon? Just. Jag får fortfarande inte släppa, jag vill ju bara fixa om lägenheten. Men som sagt, det får vänta längre fram. Som sagt, hon har ju bara 6000. Det blir inte så mycket. Visst, om jag säljer får en del, men som sagt, jag vill hellre ha lite mer. Så att det inte blir att de, att hon blir pank liksom. Jag bara håller hela tiden på, går runt och kollar bara hur jag ska fixa liksom. Så, då kan du göra din disk och sen så ska du börja måla tänkte jag. Classic painting, care medium. Kan spara de här. Yay! Ah, hon var inspirerad med det. Fan vad bra. Nu får hon stå och måla en stund. Börjar hon jobba dagen efter? 12 timmar. Jag låter henne stå och måla lite och sen så spolar jag fram till morgonen. Sådär. Då var det morgon. Ah, hon gick automatiskt upp och började måla. Ah, jag tycker om när de får sen när de gör helt random grejer. Men här är tavlan hon målade igår. Det blev bara en. Sen så ville hon, gick hon och la sig själv så då tänkte jag ramar in den. Tänkte jag kommer kanske spara typ de flesta tavlorna hon har. Jag vet inte om det är för att ha dem i hemmet eller för att, vem vet, öppna något gallery. Men jag vet inte, just nu fick jag bara, för det är så tomt på väggarna så jag kommer väl sätta upp den här. Det hade varit nice om hon kanske mötte någon som är fotograf, men jag vill se. Jag ska inte sitta och planera liksom hennes partner som jag brukar göra annars. Så att, vad målar hon nu?
Är det en hund eller en katt? Jag ser inte riktigt. Och jag tummen upp till sig själv. Det är bra, peppa dig själv. Mycket bra. När börjar hon jobba då? Om 7 timmar. Är det sådana som man jobbar hemifrån? Okej. Okay. Det går fort alltså. Nu har hon ändå redan på trean liksom. Målat 3 timmar. Det är ju dess morgon. Vad gör hon? Ah, är det för grann? Här sitter jag och bara, ah, hon går upp på morgonen. Vi går in och pound on door. Jag tänkte det, vad fan är det så mörkt? Det är ju vår, det ska ju vara liksom ljust, eller? Sådär, oj vad tidigt. 5 på morgonen fick hon välja. Vad ska vi få henne att hon jobbar hemifrån? Ska vi se vad hon får sova ut. Ah, testa 3 olika flavors en bubble blower, right for 2 hours. Ah, ja, men det är, de finns väl på Art Lounge där inne i stan. Så får vi åka typ där, tror jag det. Nej, det kan du åka bara. Oj, vilken bra koll här. Där? Nähä. Ah, ja, det, vi får resa dit sen. Det är fortfarande mörkt så det var visst. Vi spolar fram tills hon blir så. Hon behöver liksom inte gå upp. Alltså det kommer hon hinna göra väldigt fort. Så, nu vaknar hon. Ja, oh, vakna lycklig. Så att om vi pausar så kan vi se här. Så här ser hon ju ut osminkad. Nej, det var ingen bra. Där. Så här ser hon ju ut osminkad. Jag har gjort så hon har en glugg. Och har lite fransar. Men annars är hon helt osminkad. De flesta av gångerna. När hon har liksom pyjamas, badkläder och sånt. Sätta upp den någonstans med. Alltså jag tänker såklart, ja, om dubbletter kommer jag ju sälja. Men jag vill ju kanske spara. För det vore kul om man hade typ en av varje. Vi börjar change outfit. Och sen är färgen på väggarna. Det känns så himla. Det är något som jag kanske skulle ta något bebissovrum kanske. Men ja. Okej, okay, det här får jag ofta lag. Så här, hon har bytt kläder. Men det tar nu. Du ser, det tar några sekunder. Vad mitt spel känns laggigt. Vi ska få henne att. Inte quit job. Vart har vi travel där? Gud vad laggigt. Får lägga av. Då ska vi se. Här borde vi, där. Cashback. Hon kanske skulle bott i det egentligen kvarteret. Men det, hon skulle kanske, jag vet inte hur de här ser ut. Vi får kolla på det sen. Hon kan ju nästan. Där borde ju vara någon med balkong. Men för jag hade, att hon kanske skulle ha någon växt. För att, ja. Nu sitter jag och planerar igen. Skitsamma. Vi åker hit. Och så får vi se hur det blir. Jag vet inte heller hur långt detta liksom avsnitt ska bli, hur långt det jag ska ta varje, men det här är liksom mer kanske att du presenterar henne, se hur hon kommer in i stan. Sen så nästa del, jag kommer ju köra lite emellan och så kommer ni få liksom catch up. Får vi liksom se. Vi kan gå in och börja kolla lite konst, kanske hon får liksom inspiration. Och det regnade, varför skvättade den och gick? Ja, det regnar. Jag är inte van, jag har inte haft season så länge. Så det är där. Jag bara längtar tills ändå sådär. Jag har inte bott i något hus än. Nu är det allt snö. Jag vet att man har sett att andra har gjort det julpynt och sådana grejer. Utan att det ska bli kul. Men det blir längre fram för henne liksom. Jag tänker att det kommer hon kanske göra då när hon
kommit till att skaffa barn eller någonting, jag vet inte. Nu ska vi se, det kommer vara light rain, cool och ja, det kommer regna hela dagen. Då är det ju bra att hon bara ska göra liksom inomhusgrejer än att hon skulle gå runt med paraply. Jag har inte hittat hur man får det. Jag tror man ska köpa någonting, va? Jag måste fixa det till henne. Här är en massa folk. Man kan ju liksom bara att hon presenterar sig för någon sen. Att ta lite bilder då och då. För jag vill ändå kanske lägga upp på Tumblr. Lite grann liksom. Även om, inte, även om jag har gjort videon. Jag vet inte. Det är så här vana. Att man gör liksom... ta bilder på allt hon gör typ. Stackaren. Oh, gud, det har jag aldrig kollat på. Gud, är det typ så här, ska vara garderob? Men vadå, hänger man av klänningar? Va? Är det någon som hänger av skjorta och klänning? Ja, jag förstår grejen med att det skulle bara vara fint. Men ja, där har vi en sån bubbler. Ska vi få henne att gå och testa kanske? Vi kan testa att hon gör... Jake Dragon. Dragon. Oj, hade du redan gått upp? Ah, här kan man ju sitta och måla. Fint. Alltså jag har knappt varit i sen, på de här... Alltså jag spelar nästan bara Sims på liksom hemma tomten. Så det är där jag tänker det ska bli kul att försöka liksom testa på allting. Varför så är det en massa sopor? Ah, ja. Ska inte klaga, det är bara lite kul när man märker någonting. Och jag vet inte om jag ska försöka liksom att jag bygger mycket i det här liksom i hennes liksom värld. Allt jag bygger till slut allt själv. Eller om jag kan ladda ner, jag har inte riktigt bestämt hur jag ska göra. Jag tycker om att bygga men jag bygger inte så mycket. Så jag kanske bygger hennes hus och sen så sätter man in massa andra. Så har ni liksom några hus så kan ni gärna tipsa om. Liksom, ni kan skriva kommentarer. Skulle inte hon testa? Eller gjorde hon det? Aha. Den här sitter... Ah, jag måste välja smak och sen att hon ska sätta sig. Nej, men som sagt, om ni liksom, om ni bygger så kan ni liksom tipsa. Så jag kan ladda ner och även familjer. För, då kan jag liksom, för jag tänker att, att man kommer liksom fylla tomterna och så. Oj. Va? Leave Sophie alone. Vad är det här? Nu ska vi testa en annan. Vi tar passionsfrukt. Ja, ah, det ändrar färg och grejer. Så. Ah, men lilla vännen. Ja, ah, då testar vi en tredje då. Det var tre, va? Nu vill vi ha Snow Flurry. Vad blir för då? Ja, ah, det var fint. Oj! Vad fan hände, vad hände där? Heated. Careful not to snap at anyone. Men nu fick hon något annat. Frosty. vi får henne att gå och måla. Vi gör en classic. Vi gör en large för en gångs skull. Hon är inspired och det är väl, jag gissar att det går fortare eller att det går bättre. Men hon har som sagt att hon behöver göra en till och hon behöver måla 2 timmar till. Så hon kanske blir klar. Hallå. Det var fint att ha grönt hår liksom. Hon går så tjejigt. Eller måste säga. Så. Jag tänker att hon senare gör en club. Finns det någon sådär... Nej, kanske inte finns just målar. Eller om hon kanske skulle starta en. Men jag vet inte riktigt vart de skulle vara. För då kanske man hade velat ha någonting som kanske var något sådär ännu. Eller om jag bygger eller hittar något som typ bara är något ställe. Där det finns massa sådana här man målar. Så det typ ungefär blir som att gå i någon sån här målningskurser. Det ser ju lite ut som det här. Fast de behöver inte vara så många, de hade bara kunnat vara 3. Nu blir jag fokust.
Och nu ska vi se, hon har ju 95 dagar till hon age up till vuxen. Så att det känns som så här, jag brukar vara sådana som egentligen inte har så långt på. För att man inte ska liksom tröttna. Jag brukar börja sig generationer, sen generation 3 så är jag typ, nu gör jag något nytt. Men jag vill ändå ha livslångt eftersom jag ska filma, så det inte blir typ att nästa, liksom, i varje del så typ har det hänt massa att någon åldras upp och sånt där. Typ jag tänker sen när man har barn och sånt. Ja. Men jag tänker att jag avslutar del 1 här. Så i nästa del så kommer vi kanske förhoppningsvis fixa i hennes lägenhet. Antagligen jag börjar med att filma det. Eller att jag filmar det, så kanske spelar upp det då. Ja, så får vi väl se bara hur det rullar på liksom. Att hon ska, jag tänker att hon ska liksom kanske gå till karaokebaren, att hon ska gå ut på stan, att hon ska liksom explora mer på stan. Men just nu var det ju kanske bara för att ja, hon gillar ju art så att, eller så, så eller konst, så att den där tar vi med hem, tänker jag. Putin. Så men ja, nej men så att då ses vi till nästa gång. Ha det bra.